klar, John? Jag sidde lådan, men... Nej, vad är det? Kylling! Jag ser kyllingsben! Jag tror det är han! Jag hör den ju, jag hör den! Kyllingsben rycker sig! The chicken's fucking legs is moving! Alltså fuck, jag tror det är en skugga där, så jag kom fram! Fuck det här!